Han är riktigt dålig att fortsätta inte ljuda igen. Idag satte demonstranterna upp en vägspärr i Belgrad. Av naturliga skäl. Striderna kommer att förändra samtidigt av det Hamas. Dessen attacken den 7 oktober att Hamas håller på att krossa de israeliska styrkorna, rapporterar israeliska medier. Här i Sverige har en kvinna i 30-årsåldern anhållits efter branden i en livsmedelsbutik i Västerås. Branden startade vid 12-tiden idag i samband med att kvinnan kom in i butiken och uppträdde stökigt enligt polisen. Händelsen utreds som grov mordbrand. Frågan om Carl Larsson-gården utanför Falun ska byta namn för att lyfta fram Karin Larssons gärningar har diskuterats flitigt under hösten. Men något namnbyte är inte aktuellt, säger nu gårdens chef. Vi har ju ett väldigt starkt varumärke, så just det ska vi väl inte byta. Det här beskedet ger nu Carl Larsson.